Wait, bro. No. Main character. Hallå, vi ska ju repa pride. Jag vet inte. Men det kommer bli sjukt bra. Vår lärare, vänta, alltså jag kan inte säga vår lärare. Vår lärare aldrig låter någon annan skriva klart. Inte klart. Ja, men skulle inte hon jobba natt i det? Nej. En gång till. Vad har du på med? Vi kan ta dem. Kom in i bilden. Oh shit, kolla! Jag är inte för att jag ser det. Oj, varför gjorde jag sådär? Vi tar den igen. Du tror kanske för att... Vi tar den igen. Men det är tagning nu. Det är cookie. Det är tagning nu. Hello. Jag vet inte. Redo. Det är ju snabbt. Nu ska jag vara osynlig. Nej. Pjäsen. Nej, men jag måste verkligen dra. Jag vill se alla bloopers på mig.